Patrik här från Sport Performance Center. Idag tänkte jag prata om bålträning. Jag tänkte visa en av de här fantastiska bålövningarna som jag använder mycket med mina klienter. När man pratar om bålträning så brukar man tänka två övningar. Planka och sit-ups eller crunches eller något. Det är de två övningarna som man brukar tänka på. Och plankan använder plankan en del för att lära upp rätt position i kroppen. Man börjar med plankan så man hittar spänningen här, så kan man lägga över det sen kanske till ett knäböj eller ett utfallssteg eller vad det kan vara. Crunch to sit-ups använder lite grann för att liksom komma åt det här, för det är ju, ja, jag tycker det är en så här skön övning. Men framförallt när jag jobbar med bålträning så jobbar jag med två olika principer. Jag jobbar med rotationer och antirotationer. Rotationer, det är, ja, jag har en boll till exempel, så ja, ska spela brännboll så på sommaren, så kastar jag bollen så. Så är det en rotation i bålen. Jag för någonting kraft från benet så genom bålen ut i armen. Eller som man kör en dragapparat, att jag står helt stilla och så jobbar jag sådär. Så jobbar jag med rotationer. Sen har man antirotationen också. Det är att hålla emot i en rörelse. Så ta mig någonstans, höger eller vänster eller upp eller ner. Jag tar ett exempel, jag var storhandlare för några veckor sedan, och så går man med den här stora kundvagnen så. Kommer man ut från affären så är det lite sluttning så kundvagnen börjar dras till vänster. Och då måste man hålla emot där, så man känner att man spänner magen, allt man har. Det brukar jag träna. Och det ska jag visa en kanonbra övning för idag. Jag använder Kaiser, så din dragapparat, det går att köra vilket dragapparat som helst. Det går även att använda ett gummiband eller något sånt där. Principen är detsamma. Tanken när jag visar övningen är att jag drar ut den här så det är konstant press där. Och så ska jag försöka hitta en stabil position i kroppen. Jobba ut, jobba in. Och då behöver jag spänna upp bålen. Jag behöver även jobba med bålen i samband med höften, i samband med lår och allting sånt där. Man kan koppla bort underben och fötter så här genom att göra den på knä till exempel. Men nu gör jag en stående. Skulle jag inte ha den här stabiliteten i kroppen när jag går ut, då skulle det se ut så. Skulle vrida mig så. Så att ni ska alltså försöka göra den här utan att det syns att det är någon belastning. Så vanligtvis så brukar man få börja ganska lugnt. Tanken då, sjunker ner lite i ställningen så. Spänner rumpan så jag får fram höften lite grann. Skapar en bra stabilitet grund för att spänna magen på. Spänn magen och komprimera kroppen lite grann. Vissa gäller att suga in naveln, vissa gäller att pressa ut den. Det är lite olika sådär. Men hitta det sättet som du tycker funkar bäst så. Dra tillbaks axlarna lite grann in med hakan så jag får bra stabilitet i kroppen. Där. Sjunker ner den här, försöker bibehålla den här jämvikten på båda fötterna 50-50 hela tiden så att det jobbar ut. Så. Jobbar ut med raka armar. Jobbar. Med raka armar. Jobbar in. Så svårare så är det inte. Så jobbar man i den vikten och belastningen som känns. Att man kan behålla stabilitet. Det ska vara utmanande, men det ska inte vara som har rasat till sidan. Ett varningsord bara om man har lite problem med axlar så där. Då måste man börja lite lättare från den här. Det faktiskt står här uppe också. Så mina klienter som är väldigt stela här och kanske lite svagare i axlarna. Lägger man på mycket vikt, då blir det att man står här uppe, så spänner man allting vad man har här uppe istället och så använder man biceps så, eller armmusklerna så. Så att det gäller att sjunka ner och försöka bibehålla en bra, fin, stabil position. Så. Sen kan man använda olika fotpositioner, man kan ha lite bredare för lite lättare att ha spänning, man kan ha lite tajtare, man kan jobba med inåt. Rotation, ut och rotation, ena foten framför den andra och så vidare. Så det går att experimentera hur som helst. Men grunden är det här. Så. Och försöka få det så att det blir, ja, det ska se bra ut helt enkelt. Så testa. Jättebra komplement till plankan och setup. Så jättebra komplement till alla rotationer som ni förhoppningsvis gör. Lycka till och berätta jättegärna hur det har gått.